Tjena och välkommen tillbaka till TBTV. Nu står vi fortfarande här kvar på den övergivna skolan här uppe i Norrbotten. Nu ska vi gå upp på övervåningen genom att vi har fått aktivitet här nere och vi har hört även lite ljud. Så nu ska ni få följa med oss upp på övervåningen där vi gör en Ghost Radio Session 2. Så följ med! Som ni ser så är det väldigt mörkt och väldigt kallt. Nu ska vi köra. Har vi någon med oss här uppe? Är det någon som är närvaro med oss, vi hade med oss där nere som vi pratade med oss, kan ni göra det via det här? Vi vill inget illa. Är det någon där ute som vill prata med oss? Vi har hört att det finns några barn som har synts till här. Tack! Nu ser vi att vi har det här. Jag heter Tommy. Vad heter du? Vill du kommunicera kan du göra med det här kommunikationsverktyget. Vi vill dig som sagt inget illa. Alexander, hej Alexander. Har du gått på den här skolan? Är du en elev som har gått här på skolan, Alexander? Jag heter Tommy. Vad säger du? Kan du säga det sakta? Vad säger du, Alexander? Kan du säga det sakta? Alexander, var du en elev som har gått på den här skolan tidigare? Nej. Nej, ja. Är du lärare eller är du elev från den här skolan, Alexander? Som ni hör så får vi kontakt med någon som heter Alexander. Dåligt samvete. Var du elev på den här skolan, Alexander? Nej. Vad säger du? Kan du säga det lite långsammare? Vi vill dig inget illa. Vi bör bara se om vi kan få kontakt.
Vill du att vi ska gå härifrån, Alexander? Eller vill du hälsa någon någonting? Tack för att du kommunicerar med oss, Alexander. Då går vi neråt mot den här våningen. Stanna! Ska vi stanna? Jag vill att vi ska vända om. Vill du hälsa oss någonting, Alexander? Som ni hör är det väldigt mycket närvaro här. Han vill inte att vi ska gå ut i det här rummet. Han vill säga någonting här inne. Är det något du vill säga i det här rummet till oss, Alexander? Kan du göra det nu? Vill du att vi ska gå härifrån eller vill du att vi ska gå någon annanstans? Men tack för att du pratar med oss, Alexander. Vi ville som sagt inget illa. Har du varit lärare eller elev på den här skolan? Beskrivning. Är det någonting du vill beskriva för oss? Är det någonting du har varit med om på den här skolan? Är du ett av de här barnen som har synts till genom ett fönster här, Alexander? Vi vill jättegärna prata med dig igen. Är du kvar med oss? Som ni hör återigen, det är mycket prat och mycket aktivitet. Då går vi ner på nedervåningen. Är du kvar med oss? Alexander, är du kvar med oss? Det var jättetrevligt att du svarade på oss. Tack, nu ser vi att du är här igen. Vill du säga någonting, Alexander, kan du göra det? Eller om det är någon annan där ute som vill säga någonting, kan ni göra det åt oss? På det här kommunikationsverktyget. Nu har vi en tjej med oss. Är det kanske de pojken och flickan som har synts genom fönstret? Klart och tydligt. Vem är det som är där? Är det något du vill hälsa åt oss?
Vi vill dig inget, vi vill er inget illa. Är det någon ni vill säga åt oss kan ni göra det via det här kommunikationsverktyget. Lars, last, klass. Är du en lärarinna från den här skolan? Eller är du en elev? Kan du säga vad du heter? Jag heter Tommy och han heter Mattias. Simon. Hej Simon. Vi hör dig. Tack för att du är med oss. Som ni hör så är det aktivitet på den här skolan. Och vi har fått prata med en som heter Alexander och en som heter Simon. Och som sagt, att glöm inte att tumma upp och att prenumerera på min kanal. Tack för att ni tittade. Tack och hej.